Idag nådde springfloa nya höjder av sig i Storfjorden. Vi var närmare sjön och tog de här bilden. På vänster sida träffade vi Toril Heggeblom och barnebarnet Hanne som var ute i samma ärn. Då står vi med kaja till Egil Larsen och floa har gått över kaja hans. Har du upplevt det här tidigare, Toril? Nej, jag har inte sett det i verkligheten. Det har jag inte. Men jag vet att den har gått över 12 januari för 2 år sedan. Men då var det nordavindspåret som gick mycket högre. Nu ser det ut som sjön flör ända, så det blir ända högre vindstand. Ja, och det är bara fantastiskt. Thank you.